Då ska jag faktorisera följande uttryck. Och 4x det är detsamma som 4 gånger x. 12 det är detsamma som 4 gånger 3. Så det finns en gemensam faktor 4 här. Så den kan jag faktorisera ut. Så då får jag 4. Vilka faktorer finns kvar då? Jo, då finns det kvar ett x här. Plus. Och 4 gånger 3, lyfter jag ut fyran så finns det en faktor 3 kvar. Sådär.